Hello everyone and welcome back to my channel. Before we get started, I would like to kindly remind you to subscribe to my channel, to enjoy and to share my videos with others. So, today my special guest is Juan Pablo. Welcome. Thanks so much, Helga, for the invitation to your channel. I'm really glad that we are able to have this conversation. And yeah, my name is Juan Pablo. I'm from Guatemala. I'm 19 years old. And yeah, since I was 15, maybe I started to develop a passion for languages. I started to learn languages on my own. And yeah, it just continued through the years. And yeah, that's something, an interest that we share. Yeah, yeah. Ah, pues, ¿qué fue que te motivó a aprender idiomas? Pues, ¿qué fue que te empujó? Diría que al principio, bueno, con mi primer idioma, el primer idioma que aprendí solo, que no fuera obligatorio como fue el inglés en el colegio, fue el alemán. Y en ese caso, primero, digamos, lo aprendí durante la pandemia porque tenía tanto tiempo a disposición que quería hacer algo productivo. Y también lo que más siento yo que me motivó es como poder a conocer como otra cultura, adentrarme realmente también a todo este acceso a contenido que hay en el idioma alemán, poder saber, por ejemplo, las diferencias de cómo hablan en Alemania, en Austria, en Suiza, poder también, sí, conocer como la mentalidad también de las personas, poder consumir, por ejemplo, contenido. A mí me gustaba, por ejemplo, seguir equipos de fútbol alemán, poder ver entrevistas, por ejemplo, de equipos como el Bayern München en alemán. Todo eso siento yo que fue lo que me motivó y luego, para mí, luego cuando descubrí como ese tipo de interacciones que uno puede tener con nativos y la conexión que uno puede llegar a tener con ellos, eso fue lo que luego me dio aún más motivación para seguir, para continuar con nuestros idiomas. Y sí, diría que es. Sí, sí, pero inglés pues era el primer idioma, ¿sí? Que tú aprendiste en la escuela, ¿sí? Seguramente, sí. Sí, así es. Así es, sí, sí, sí. ¿Y te gustaba el inglés en la escuela? Sinceramente, o sea, como las clases de inglés en la escuela, no, el idioma sí me gustaba desde, porque empecé a desarrollar como un interés por el básquet, por la NBA, y me di cuenta que, o sea, que era muy útil y conveniente, o sea, mejorar y saber inglés, porque así podía consumir, o sea, más contenido sobre entrevistas, sobre debates alrededor de este mundo de la NBA, y también ver transmisiones en inglés. La clase realmente no me gustaba mucho porque sentía que era aburrida, repetitiva, pero en sí el idioma sí, porque me permitía hacer muchas cosas. Sí, claro, sí. Hm. Ja, und du hast ja gesagt, dass wo du Deutsch gelernt hast, da hast du dich für verschiedene Dialekte interessiert und so weiter. Hast du einen Lieblingsdialekt oder irgendein Wort, also oder keine Ahnung, oder einen Satz in einem Dialekt, das dir besonders gefällt und warum? Hm, Das ist eine schwierige Frage. Also jetzt habe ich keinen Lieblingsdialekt. Also ich habe ein paar Wörter gelernt in Bayerisch, aber ich erinnere mich nicht, also gar nicht dran, was die bedeuten und wie die lauten. Aber ja, ich würde sagen, Bayerisch ist ein Dialekt, das mich einigermaßen interessiert. Ja, mich Dann auch. Schwäbisch habe Ich ich wohne ja auch in Bayern. gesehen. So. Ich wohne ja in Bayern. Interessiert mich ja auch bayerisch. Ah, kannst du auch ein bisschen Bayerisch? Ich kann fließend bayerisch, genau. Wirklich? Oh, Ja, das ist sehr cool. Kannst du ja. mir was beibringen? Ja.
A Mo, was ein Mo. A Ein Mann modo, muss mo? tun, was ein Mann tun muss. A Mo, was a Mo. Ah, okay, ja, also jetzt mit der Erklärung macht es mehr Sinn. Aber welche Wörter hast du auf Bayerisch gelernt? Hast du gesagt, hast einige Wörter gelernt. Also ich erinnere mich nur so Mias an Mias, so, das ist Ah ja. typisch so auf der, dass ich in Verbindung mit dem Bayern München gelernt habe. Dann, dass ich glaube, ich habe alles vergessen, also nur ein 3 oder 4 Wörter oder Phrasen habe ich gelernt, aber ich merke sie mir noch nicht mehr. Ja. Und Deutsch hast du selber gelernt oder was hast du irgendeinen Kurs besucht? Wie war es eigentlich? Ja, also Deutsch habe ich hauptsächlich selber gelernt, also mit Online-Ressourcen wie Videos, Filme, Serien, Wörterbücher und so. Aber ich habe auch ja, mehr als 20 oder 25 Online-Unterrichte gehabt, also 1:1 Unterrichte, private Unterrichte auf italki. Es ist eine Plattform, die ich allen sehr empfehlen kann, wo man einfach einen Lehrer auswählen kann, der zu einem passt. Und damit kann man regelmäßig die Sprache üben. Ja. Ja, schön. Na, italki, ja. Eine Ja, schöne machst du all Plattform. das auch? Ich möchte gern unterrichten, genau. Hab, ich habe mir ein Profil eingerichtet, aber ich habe das Unterricht noch nicht angefangen. Ähm, glaube, ich muss noch mein Profil noch ein bisschen updaten und so Dinge und dann, damit mich dann die Schüler und Schülerinnen schneller finden. Genau, aber selber habe ich es nicht genutzt, aber wie gesagt, ich möchte gern unterrichten. Genau. Ah, okay, verstehe ich, verstehe ich. Mm, schau mal, wie es wird. Ja, Genau. genau. Mm. Mm. L'italiano, come l'hai imparato? Ehm, L'italiano è Italiano? iniziato un po' come un esperimento perché dato che io sono madrelingua spagnola, Sì. e l'italiano e lo spagnolo sono lingue abbastanza simili, quindi ho pensato, faccio, non so, tipo 2 settimane di ascoltare la lingua tutti i giorni e vedrò dove arriverò. Mm. E così iniziato e poi col tempo ho iniziato per esempio ad ascoltare un artista italiano chiamato Ultimo, che mi è piaciuto tantissimo e quindi da lì direi che la musica è stata quella spinta che veramente mi ha aiutato a continuare a sviluppare anche quella passione per la lingua e a dire continuerò, non sarà soltanto un esperimento di 2 settimane, 3 settimane, sino che veramente voglio imparare questa lingua e l'italiano sono già 2 anni che lo Mm. imparo, adesso mi concentro un po' di più sullo svedese, però è ancora una lingua che rimane nella mia quotidianità. Beh, sì. Ma qual è il tuo cantante preferito italiano? Ultimo, si chiama Ultimo in arte, però in realtà il suo nome è Niccolò Morricone. Non so se l'hai mai ascoltato. No. Qual è, che tipo di musica canta? È pop? È jazz? Qual è? Sì, un po' pop, un po' anche rap,
sì, alcune canzoni un po' hip hop, si potrebbe dire, però sì, soprattutto pop. sì. Ah, lui utilizza forse slang, o no, quando canta. No, in realtà molto poco direi, le sue canzoni sono veramente per me sono un po' poetiche, Mm, cioè davvero? l'utilizzo che lui fa del linguaggio e tutto quanto è piuttosto poetico, non è così informale o slang. Sì. Sì, questo. Che bello. Sì, a me, anche a me mi piacciono come, mm, sì, delle canzoni poetiche, sì. Come Però quali artisti? non mi piace tanto il slang. Sì, un po', sì, perché no, ma non tanto, sì, non tanto. E per te qual è il tuo artista italiano preferito? Italiano favorito? Sì, ce ne sono tante, ce ne sono tanti. Toto Cotugno, Adriano Celentano, Mm. ehm, ma della musica classica, certo, Pavarotti, Caruso, ehm, sì, ce ne sono tanti, sì. Sì, sì, Mhm, veramente sì. sì, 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 la musica italiana è veramente ricca da tanti anni, da tantissimi sì, grandissimi artisti. sì, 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 sì. Mhm. Sì, e tu sei già stato in Italia? Oh, no, ancora. Sì, sì, Mm, sono stato quest'anno a Roma, sono stato 3 mesi per fare un corso di italiano. sì. Sì, mi è piaciuta tantissimo la città, è una città molto grande, piuttosto caotica, si potrebbe dire, però è una città che offre tanto e che è anche sai, il cibo italiano, la cultura italiana, Mm, penso che in generale sono molto ricche. mm, beh, sì. Sì, io non sono mai stata, ma sì, vorrei, sì, mi piacerebbe tanto. Sì, a quale altre città ti piacerebbe? Sì, Firenze, Torino, Ah, sì. Venezia, mm, Mm. Trento, Trieste, sì, ok. E hai degli amici in queste città? Mm? Hai degli amici in queste città? Ah, sì, può. Sì? No. Sì, Beh, sì, sì, spero che un giorno potresti fare questo viaggio e visitare sì, quelle sì, città. sì, sì. Anch'io mi piacerebbe tantissimo, Firenze Mhm. soprattutto. Sì, sì, ma, ma non, non sono mai stato in Italia, ma sì, è il mio sogno. Mm. Mm. Oh, ehm, alltså, så varför har du börjat lära dig svenska då? Vad, svenska är ju ett språk som liksom inte varenda polyglott liksom lär sig. Hur kom det sig? Ja, det är sant. Alltså, inte varenda polyglot pratar svenska. Mm, Men för mig, alltså det började med alltså, svenska, alltså jag blev typ förälskad i det svenska språket. För att jag gillade jättemycket hur det låter. Alltså svenska låter väldigt melodiskt för mig. Alltså det går hela tiden upp och ner och det är ett språk som har typ en kontrast till mm, min modersmål spanska. För att jag tycker att man pratar i spanska
på ett sätt som är väldigt typ flat. Så man går inte så, man ändrar inte så mycket intonationen medan man pratar som man gör i svenska, Nej, det tycker jag. stämmer. Det stämmer. Och Mm. det är också ett germanska språk som också, alltså jag gillar verkligen germanska språk. Mm. Och det gör att det är typ att man blir nyfiken för att Ja. se hur mycket ord man kan hitta som är likt med andra germanska språk. Till exempel tyska och nederländska och engelska, såklart. Ja. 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 Men vad var den första svenska låten du hörde på eller lyssnade på? Alltså jag tycker att det måste ha varit en av Molly Sandén. Mhm. Känner du Molly Sandén? Igen? Nej, jag känner inte till. Nej. Hon är typ en popstjärna i Sverige. Och Därför. ja, så jag minns att hon var faktiskt alltså, den första artisten som jag började att lyssna på. Mm. Mm. Ja, och vill du också läsa böcker på svenska? Om jag vill göra det? Ja, om du vill Ja, läsa skönlitteratur. Ja. ja, såklart. Alltså det är ett av mina mål. Jag tycker att det är väldigt viktigt att kunna läsa i dina språk för att kunna förbättra och utveckla din ordförråd. Ja. Och till exempel, jag började att läsa en bok som heter Tid. Livet är inte kronologiskt, från Alex Schulman och Sigge Ekström. De har ju alltså den mest alltså den populäraste podcast i Sverige. Alltså det är de som lagar den mest populära podden i Sverige, podcasten i Sverige. Eller? Ja, exakt. Ja, exakt. Alex, Och de skrev en bok också som du ja, läser. exakt. Alltså, Ja, och är det en roman eller vad är det för något? sorry? Är det en roman eller är de berättelser? Vad slags bok är detta? Alltså det är typ som en samling av berättelser. Alltså varenda kapitel har ju en berättelse över en av de författares personligen eh, ja, upplevelser. Typ. Till exempel de pratar om någonting som hände med sina döttrar. Mm. Och om hur de upplever till exempel de erfarenheterna som de hade som barn. Hur det här minnen ändras med att vara en förälder själv. Mm. Alltså jag vet inte om du förstår vad jag menar. Jo, Ja, jag förstår vad du menar, men så jag har föräldraskap, aldrig hört talas om dem. ja, med typ föräldraskap typ kan ändra din perspektiv över dina förflutna upplevelser. Ja, ja, men det förstår jag ganska bra, men
Ja, och är det lätt att läsa? Är det enkelt? Liksom Nej, språket? nej, faktiskt inte. Alltså alltså, jag hade mycket svårt i början med att läsa den här boken för att jag behövde ju översätta hela tiden och det var ju svårt att kunna gå vidare med nästan sidan. Ja. Men jag lyckades på på ett ögonblick att kunna förstå typ konceptet. Alltså jag behövde inte typ översätta mer eh, för att hitta meningen av singelord. Ja. Så jag behövde bara Enstaka typ, ord. Ja. mm, Ja, enstaka ord. Ja. ja, Ja. exakt. Jag var tillfreds med att kunna bara förstå konceptet, alltså idén. Alltså Mm. inte alla ord i Mm. texten, men att kunna typ, ja, Ja. Och eh, liksom kontexten. Mm. ja, Ja, nej men när jag läser så översätter jag inte liksom varje ord heller. För, att, för mig är det ju också viktigt att förstå liksom utifrån kontexten, från sammanhanget och så vidare. Och så förstår man orden liksom ur kontexten. Och, ja, ja. ja, exakt. Alltså Så. det hjälper mycket. Och, ja, alltså Mm, jag tycker att jag var typ tvungen att göra den här eh, förändring var alltså omställning i mm, mitt mentalitet ja. för att kunna fortsätta läsa den här boken. För att om jag hade valt att jag måste veta varenda ord i den här Mm, texten, då hade jag inte kunnat fortsätta med boken. Och det hade varit jättetråkigt att mm, läsa. mm. Ja. Ja, men så spännande då. Men du vet, så, vi är nu i slutet av våran video. Och så min sista fråga är ju, vad slags tips vill du gärna ge till alla som gärna skulle vilja lära sig ett nytt språk? Alltså för de som skulle vilja lära sig svenska. Eller, Nej, ett nytt språk, ett främmande språk, ja, inte ett bara främmande svenska språk. då. Nej. Alltså Ja, ett generellt. främmande. Ja, Generellt sett, ja. ja, okej. Alltså för mig jag skulle säga att det är viktigt att kunna hitta ett sätt som gör att du verkligen kommer att njuta av Mm. processen. Ja. Alltså du måste typ hitta materialen, resursen som hjälper dig att som intresserar dig, som hjälper dig också att kunna känna, jag gör det för att jag verkligen gillar det. Alltså jag känner typ inre i mig att jag gillar det. Så det är inte ett måste, det är inte ett tråkigt måste som jag har. Att Mm. jag måste Mm. typ lyssna på det här podden varenda dag. Trots att jag inte gillar det. Du måste Mm. hitta resursen Mm. som filmer, boken, poddar som du gillar. Saker som kommer att ja, uh, att hjälpa dig att utveckla den här passionen som i slutändan kommer att göra att du fortsätter för år
månader för att kunna eh, hinna och nå en hög nivå i det främmande språk du lär dig. Ja, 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 jag håller med dig. Som det är viktigt att hitta resurser och njuta av hela processen. Så, ja, det är viktigt det. Mm. Ja, Yeah, yeah. So thank you very much for your time and for the interesting insights you gave here in this conversation. thanks Helga for having me here. It was really nice to be honest, I have never done like multilingual interview. So it No, was a bit challenging. I was like mixing some Spanish and Italian at some point, and like I struggled to remember some words in some languages, but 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 yeah, it's but a you did really it. nice exercise. You yeah, but you did it very well. So I didn't notice you struggled. So mm, Yeah, yeah. So we'll stay in touch. All right. yeah, definitely, we'll do that. And Yeah. thanks for having me. And yeah, I hope to see you soon and have another Yeah. conversation. Mm, see you soon. Yeah.